Hans Winberg heter jag och jag har varit lätt rådslaget om hälso- och sjukvårdens digitaliseringsutmaningar. Och vad vi har kommit fram till i det här rådslaget var att istället för att titta 30 år fram i tiden och fortfarande ha en sektor som släpar efter, så har vi bestämt oss för att det finns saker som redan skulle kunna fungera och som fungerar i andra delar av samhället. Och det viktigaste vi har kommit fram till är att ta tag i de här processerna och de här sakerna som vi faktiskt kan göra någonting åt idag. Och låt dem inte stå i vägen för att få fart på en digitalisering ute i verksamheterna, ute i vården, till medborgarnas, brukarnas, patienternas fromma. Och därför landade vi i 10 förbudsord. Och varje förbudsord är en utmaning som, om man tar den på allvar och undanröjer de hindren som vi har, kommer att sätta fart på innovativiteten, på digitaliseringen och få de här processerna att gå framåt mycket, mycket snabbare än vad vi någonsin kunde tänka oss.